Hallå, det är Adam från The Swedish Trio här. Och idag spelar jag Afraid of Monsters. Och det är ett mod till Half-Life. Det är andra YouTube, ja, spelare som har spelat det. PewDiePie har spelat det här spelet bland annat. Och det är svenskar som har gjort det. Och det är ju rätt så coolt. Jag försökte få igång spelet förut lite, men det kraschar då. Det kraschar några gånger faktiskt. Men nu funkar det faktiskt så. Mycket. Kom igen. Så. Det går bra i alla fall. Va? If. Follow the red. Okej. Jag ska följa efter den röda då. Klarar då. Om den bara kan. Så. Den ska inte dö då. Ja då.
kungen. Jag vet inte att sånt hopp ska komma igen, så jag liksom går skitlångsamt fram nu. Okej, jag springer nu då. Wow! Spring! Vi ska gå till. Ole dole do. Koff, koff, lane, vinke, bane. Ole dole do. Vad är den röda? Ja. Jag tror att det här kommer bli en ganska så lång serie. Ja. Ja, men det här är... Det är allt. Så det är allt för idag. Kommer jag ska nog lägga upp ett till avsnitt. Ja, lite senare. Ja, hej då.